heter A la carte Food Scandinavia och vi jobbar med färska majonnäsbaserade sallader och skaldjur och för tillfället och nytt ett laxsortiment från Hovrus rökeri i Dalsland. Det är hantverksmässigt. Det är rökt på gammalt vis med alspån. Gravar på handgjort sätt med filéerna med torrsaltning. Ja, vi visar upp vårt sortiment och det är första gången som à la carte är med på en sån här matmässa. Då har vi då bjudit på våra matförslag. Till exempel våran kallröta lax ihop med heta kräftstjärtar i aioli, rucolasallad i en tortillabröd och det har varit en succé. Vi har även serverat en väldigt god och lätt sommarmåltid med varmrök laxfilé tillsammans med våran goda potatissallad lyx crème fraîche. Valarslyx är grädde på moset, man säger. Och det kan ju vara en god skagenröra en tisdagkväll, så, eller likväl en god bearnaisesås från Lomander. Bertil Lomander. Och jag är pappa till de här eminenta såserna plus då en 11-12 olika andra såser. Så vi har en hel serie. Och sen har jag en bakgrund då ju som kock och 35 år då. Och vet ju vad folk tycker om för bearnaisesås då. Det är ju då mitt skötebarn, det här bearnaisesåsen. Den är jag ju väldigt stolt över ju naturligtvis eftersom man folk har ju tagit den till sig, verkligen. Och med mejl och allting så får jag väldigt respons från konsumenterna.